Jo, sådana här stora tavlor, det är ju det man vill hålla på med att göra, va? Det är ju enklare att göra stora tavlor. Små tavlor är svårt. Det här är lätt att göra. Den här är ju läckig. En kaskad av färg. 3 meter gånger 2. Vi har gjort några stycken sådana här. Och det vill jag ju säga att är du fastighetsägare eller har ett jättestort kontor och du vill ha en häftig grej, då är det inte fel att höra av sig till mig. Då kan jag göra en sån här ball då, va? Den här heter Myran tar en break. Så där ligger då en myra då på sin solstol då, eller vad det nu är. Och så har han dragit några strån till stacken. Och sen så är det sån här action painting då. Kaskader med lite graffiti i bakgrunden. Men den är bra indelad. Tyvärr blir den lite gul i den här trappuppgången. Så blir det lite gulaktigt ljus. Du ser ju upp här att det har liksom blivit bränt i plasten. Så att det gör ju att tavlan, den är gulaktig. Den är inte gul. Den är vitt. Och ja, den här är jag mycket nöjd med. Återigen där. Action, humor, färg. Det är sand det här. Det är riktig havssand. Alltså det är sån här strandsand som jag liksom blandat ut med. Och det är ju noga då att det finns en, kan man säga, en kvalitetssäkring här. Jag har gjort så mycket sån här actiongrejer. Jag har jobbat med så mycket material att jag vet att det här kommer att hålla. Och sen har jag finissat alltihopa med sån här svindyr finissar som gör att den inte kommer att, den är UV-skyddad då i och med att det är ljus in här sådär. Det här strået här kommer på den här sidan, så kommer nästa strå här. Det gör att man får den här kompositionen i bilden som jag är ute efter då, va. Det är fett med oljefärg här. Tänk att kunna beställa 10 såna här och bara vräka loss i ett halvår. Presentera 10 stycken på ett skitstort konstmuseum. Jättesnyggt ljussatt. Och kanske lägga på lite musik och lite sådär då, va. Folk, just det här med att du och bilden nära så här, att du liksom konfronterar en enda bild. Och det är ju också så mycket av de här bilderna som jag gör, det kan man ju nästan säga är lite grann att de är som en ruta ur en tecknad film.